På den här grunden stod en gång Horndals kapell. Kapellet stod klart 1907. Men redan tidigt på 50-talet så började man diskutera att ersätta det med en annan byggnad. Den nya kyrkan stod klar och invigdes den fjärde advent 1958. Och kapellet som stod här då revs. Innan vi tittar på filmen om kyrkbygget så har Gunnar filmat en konfirmation i det gamla kapellet. Och vi inleder vår film med bilder därifrån. Föräldrar och närstående anländer. Och här kommer processionen med konfirmanderna. Och i täten så går Gunnar Bover med en kollega. Det var många psalmer som skulle sjungas. Och nu byter vi årstid ordentligt. Här kommer församlingen ut ur det gamla kapellet för att gå till bygget av den nya kyrkan. Och här kommer Gunnar Bober i täten och med skrinet som ska muras in i kyrkväggen. Carl Tallberg är där. Oskar Åsblom. Gunnar Bober läser något lämpligt. Och publiken är talrik. På åsarna där reste fädren kyrkan, om socknen hade ås att bygga på. Där tempelgrunden fick den rätta styrkan, orubblig kunde Herrans tempel stå. Det här var en vers ur dikten som kyrkvers Anders hade skrivit till inmurningen den första advent 1957, alltså ett år före invigningen. Och Gunnar Bober välsignar skrinet som ska muras in. Det är fortfarande oklart var det är någonstans man har murat in det här skrinet. Och Gunnar Bober får hjälpa till lite. För han var en utmärkt hantverkare. Och Hans Forsgren lägger dit sin sten. Gertrud och David Sundlöv, lärare vid Horndals skola. Och här kommer kyrkoherde Gunnar Karlbäck för att delta i inmurningen.
Och här lägger Gunnar Karlbäck dit sin sten. Och läser en vers också. Här sitter målarna och stryker upp färgprov till kyrktaket. Det är en blågrå färg de ska ha fram och nu provar de med färgkartan. Lillsund, byggmästaren, han frågar hur går det för er pojkar, säger han. Och så jämför han också det här på färgkartan. Och Åström, målaren, han säger att det här är väl ganska nära i alla fall. Det passar bra ihop med provet. Eller vad tycker du själv, säger han. Där är de uppe i kyrktaket nu och det är förunderligt att se hur Åström med sin enda arm kan måla lika fort som den andra och hur han får med sig pytsar och penslar upp på de höga ställningarna. Att färgen blir bra, det vet vi, för att det har vi sett nu. Jämnt och fint laserat hela kyrktaket. Samtidigt har vi prototyperna till de stora ljuskronorna här. Det är Söderqvist mekaniska verkstad som har gjort de här proverna. Och det resultatet blev också bra. Göte Norstedt till höger. Och Yngve Lind och Evald Rydhard. Gottfrid Karlström till vänster. Och även här uppe på stegen, och då blir man lite orolig. Men vi vet ju att det gick bra, för Gottfrid han överlevde invigningen med många år. Och det är även han som har gjort den här ljuskronan ovanför dopfunten. Ja, det har varit bra, Gottfrid. Och här ser vi konstnären Allan Rudefelt som lägger sista handen vid uppsättningen utav skulpturerna, som en utav Horndals konfirmanderna kallade Jesus med grabbarna. Och här hissar vi upp ljuskronorna då, som är gjorda då på aktiebolaget Alfred Söderqvist. Invigningsdagen, 4 advent 1958. Kantor Gunnar Lövgren. Kyrkvärds Anders och Lars-Johan Andrén i täten. Prästerna samlas med biskopen i centrum. Den nya kyrkan ritades utav arkitekten Carl Olof Durell. Invigningsprocessionen med Britta Eriksson och Göran Lindgren i spetsen. De vigdes senare i kyrkan här. Kyrkvärdar är Lars-Johan Andrén och kyrkvärds Anders. Och biskopen John Kullberg tar kön. Mats Andrén släcker ljuskronan.
kyrkoherde Gunnar Karlbäck håller tal och delar ut förtjänsttecken till byggnadskommittén. Och med det så var högtiden avslutad.